Att du cyklar. Hej, jag är och cyklar. Jag cyklar jättefort. Jag är jätteduktig. Vad heter du? Jag heter Susanne. Vadå? Jag vet inte. Jag minns inte. Vadå? Susanne Jönskog heter jag. Vill du träffa min bästa vän? Nej. Han ser ut så här. Hej. Jag är den som pumpar däcken. Och det kan jag säga att det gör jag väldigt bra. För att jag har en sån här cykelpump som jag använder och drar fram och tillbaka. Så det brukar komma sådär lite gris. Nej, vad sa jag? Men tog jag. Ja, men jag, alltså upp och ner så blir det luftig pump i. Han vet inte vad han pratar om, men det vet jag också, Susanne Jönskog. Nu ska du träffa en annan vän till mig, okej? Här är hon. Hej du, jag är också din vän. Vet du, jag har inte hand om pumpningen. Jag har hand om däcken på cykeln. Okej. Vet du, jag har choklad. Kolla, jag äter choklad. Vilken tjockis, va? Ja, mina vänner är inte så normala.